Ja, du är lagkapten i år och en av de äldsta spelarna i laget. Hur känns det att ha en sån ung trupp? Nej, för mig känns det bara kul att få bli lagkapten i Surahammar eftersom man är min moderklubb och det, så att det känns riktigt kul faktiskt. Men hur känns det att ha en sån ung trupp då i år? Det känns faktiskt bara inspirerande nästan för min del och kunna vara med och leda det här laget lite grann och ja, kanske försöka lugna ner dem ibland också om man behöver det. Känner du att de liksom ser upp lite till dig då eftersom du har varit med lite och du har även spelat i Växjö och så? Känner du att du har någon liksom press på eller? Nej, jag känner ingen press eller något så, utan jag tror mest att, eller jag tror att de ser upp till mig också på det viset och att de lyssnar på det man säger. Och, ja, sen har man ju varit med också en hel del så att, nej, jag tror jag kan vara på det viset. Märks det att det är en ung trupp så här, på träningar eller på matcherna? Nej, alltså det ser inte så tycker jag. Det är bra fart och det. I år känns det som att de lyssnar kanske lite mer på vad tränarna och sånt säger också än vad det har varit kanske förra året. Och vi måste göra det för att vi ska lyckas som lag också. Så att på det viset känns det som att de spel som var med förra året i det här året har mognat också. Jag tyckte att det var något inställningsproblem förra året, att man hade fel inställning då, eller hur? Nej, jag vet, jag var ju bara med halva säsongen där, så att det är svårt att säga, men i år känns det mycket, mycket bättre inom laget också, tycker jag. Mm. Men vad säger du att den största skillnaden då, från förra året till i år? Först så, jag tror att laget är mycket bättre tränat i år och jag tror inte någon vill vara med om en negativ kvalserie i år heller, så att jag tror det kommer vara full fart på våran sida. Ni har ett nytt spelsystem. Hur var det svårt att få in det? Vi har nött på ganska mycket här också, så att visst, det tar ju en liten stund att komma in i det och just att alla förstår att det är det här vi måste göra för att lyckas, utan ingen kan ju börja göra sina egna saker på isen, så att men det börjar sätta sig mer och mer faktiskt, har gjort det här förra veckan och nu är vi bara en vecka kvar tills serien startar, så det är en viktig vecka framöver, men vi kommer ju fortsätta köra hela säsongen på det, så att det kommer bara bli bättre. Kan du förklara lite hur det nya ser ut? Nej, egentligen, vi ska åka så mycket skridskor som möjligt på isen. Alltså vi ska väldigt jobbiga att möta för motståndarna och sätta press på deras backar och deras forwards så snabbt de har puckarna. Och, så att de får så lite tid som möjligt med pucken. Kommer ni orka hålla den höga pressen nu? Ja, alltså visst, det kommer väl vara dippar i matcher och så, men vi har fyra femmor som det känns, eller fyra kedjor, fyra femmor här som kan vara med och det är mycket bättre konkurrenssituation i laget, så att jag tror vi ska kunna orka med det också. Hur tycker du har gått på träningsmatcherna? Ja, det har väl varit lite, det är väl en match egentligen som vi har spelat lite dåligt där, men det har sett faktiskt förvånansvärt bra ut tycker jag. Och så har vi match imorgon där, så att vi hoppas att allt börjar sitta då också. Du är ju gammal suring, hur känns det att spela här i Surahammar? Nej, det är ju, det är väl speciellt att komma tillbaka om man säger lite sådär, så att sen har ju hockeyn gått neråt mycket, men vi får hoppas att kan vi göra det bra här också så kanske kommer det ett litet uppsving med. Det är lite dåligt med folk på matchen, är det någonting ni känner av spelarna, att det är lite dåligt intresse eller? Ja, det har ju verkligen varit så i många år här, men man går ut och kör och sen får det vara den publiken som är, men man hoppas ju alltid såklart att det ska vara så mycket som möjligt. Mm. Vad har ni för målsättningar? Alltså vi har inte sett något riktigt sådär, men det är klart att vi ska vara med och slåss om de där fyra platserna och det är där man vill vara i alla fall. Hur känns det att köra första matchen nu på söndag? Nej, det kommer bli kul. Det är ju seriematcherna och det som man längtar efter, så att det kommer bara bli roligt.